Hej, jag heter Fredrik Fedley och tillsammans med Smirnoff Ice har jag fått möjligheten att inreda en egen fantasibar på Rose i Stockholm. Nu ska vi börja förvandlingen från mitt vanliga jag som ser ut ungefär så här till att bli Ursula som kommer vara kvällens isdrottning och värdinna. Men jag har så mycket lim i ögonen så ni förstår inte. Johan har kommit med en briljant idén att jag ska ha Ice stå tydligen på min hals. Nu är det snart klar så vi bara tjudra upp ett och fixa till det så på med kläderna. Alltså den är så bylsig så jag behöver inte pressa in kuken mellan benen. Jo precis, och varje sekund du pratar med mig just nu så kommer vi senare. Ja, vi är på G, hej. Kan vi ställa en taxi nu? Nu är vi skitstressade och måste ut i taxin. Jag är ungefär en halvtimme sen till öppningen av baren och fotograferingen utav den. Men allt ska vara perfekt. Lotta, beställer en taxi i Stockholm hit? Ah. Oj, vad var det? Anna. Lilla ring. Ja, lilla ring. Hur är det, Johan? Så. Är det bra nu? Ja. Då går vi. Då går vi. Vi ses om en timme. Hej, hej. Nu går vi. Nu är jag äntligen här, vi fick ihop både mig och vi har fått ihop baren. Det är bara ett par minuter kvar till gästerna kommer och de kommer att marschera precis förbi här. Så nu ska jag gå in och sätta mig i tronen och vänta på alla som ska komma. Hej! Tack så jättemycket! Tack! Hej, hej!